Kungen av slapstick. Välkomna Morgan Alling. Så är det. Nu kan vi börja. Kan du ge mig ett litet minne genom att lära mig? Kan du lära mig något slapstick? Åh jädra, hur lång tid har du? Nej, men kan jag göra någon grej? Ja, det kan man göra. Det, herregud. Shit, vad flummigt det blev nu. Ja, det blev flummigt. Ja. Vad gör jag då? Nej, men du gör så här att du bara går rakt så här fram. Och sen så sätter man benet bakom. Och sen får man liksom överdriva den rörelsen. Ja, okej. Okay. Förstår du vad jag menar? Ja, jag är med. Ja. Ja, nej. Och så bara så, fortsätter du den rörelsen så här. Ja, fortsätter jag säga. Ja, så kan jag ta över. Och så kommer jag in här och så tar du ut. Nej, men det är bättre att liksom låtsas om så att man inte gör det. Ja, nej men. Nej, blir det fel igen här. Men det är inte så jävla. Nej, det blir inget bra alltså. Nej, det blir inget. Jag här uppe. Ja. Nej. Ja, där blir det bättre på något sätt. Så man, ja, jag vet inte. De var väldigt lätta. Nej. Det var ingen. Det är så här man får hålla på. Ja, men det är det. Man får pröva sig fram. Ja. Men du. Ja. Vet du varför jag har på mig dem? Nej. Bara för att det är vindstregn här ikväll. Va? Du får komma fram och hjälpa mig, ser du. Ska jag? Nej, du får en liten roll här. Oj. Ja, du ska nämligen dra i någon av de här. Men vi ska ha fram lite grejer först från Björn Åker så att du känner dig trygg. Ja, ja, du får ta på dig den där hjälmen. En hjälm, ja. Ja, ja, vad roligt att få komma hit och bli förnedrad. Ja då. Det var väl jätteskoj. Det känner jag till. Det känner han till. Jaha. Och så ska han väl stå i den där så att vi... Jajamän. I den men lilla baljan. Vänta lite här nu. Allvarligt talat. Ja, du kan bara stå. Du behöver inte ligga i den. Du behöver inte ramla i den. Nej. Ska bara stå alltså? Bara stå det. Ja, men vad 17. Välj nu rätt, säger jag. Ja. Eller fel, eller hur man ser på det. Nu är det så här att det är 30 000 kronor som mest. Det är 15 000 i dem som det inte händer någonting. Men det är ju pengar under alla omständigheter till Margit Björklund. Och vilken väljer du? B. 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 Det är precis där han står. Och då kanske vi ska vad ta... Vad får jag? Nej, du får B. B. Ja. B som inte... du? Ska jag dra nu? Ja. Fy 17. Jag... Nej, det gör ingenting. Nej, det gör inte nej. Nej, ingenting. Det var ingenting. Nej. Nej. 15 000, men du kan ju dra i den där ändå för att se om det händer. Ja, kan jag dra i den? Ja. Ja. Om, vill du ställa det här? Nej. Det är ju ingenting. Där, nej, men det är ju ingenting. Ja, det vet vi inte. Nej, det är ju tänk ingenting. Nej. Jag trodde inte det var någonting! Vad? Ja, det var ju kul det här. Nej, det var inget roligt. Jag ber om ursäkt. Nej, men kom och krama mig. Det är klart jag gör. Du är en turgubbe. Hur gammal är du? 21 fyllde jag igår. 21 fyllde. Igår. Och idag kommer vi med presenten. 1 miljon! Wow! Det är jätteskoj. Ja, vad härligt.